Hej alla, det är 2 timmar kvar och jag har bestämt att jag ska inte filma live-eventet. Ni får se det från någon annan när jag har lagt ut, han ni vet. Jag tänker inte visa, jag riskar inte min dator för att krascha det här live-eventet. Jag bara varit med en live-event, men då var jag på min telefon. Hej då, men det är 2 timmar kvar. Hej då!